Tjena, Otter. Idag ska vi prata Physitrack. Jag gjorde ju aldrig något videoklipp efter Q3-rapporten och dessutom har vi sett fler nyheter från bolaget sedan dess. Och då passar det också utmärkt att prata om förväntningarna inför 2026 med de förändringar som är kommunicerade. Vi kör igång! Och innan vi kör igång så klicka gärna in på hemsidan och anmäl dig till nyhetsbrevet så missar du inte det senaste. Och klicka sedan vidare på portfölj där Physitrack givetvis har en egen sida där jag uppdaterar affärsläge och grafik utifrån kvartalsrapporter. Jag tänkte vi skulle gå in på 3 områden och ni som har varit med förr på Physitrack-uppdateringarna känner igen er. Jag har pratat om separationen av mindre lönsam verksamhet. Det temat fortsätter. Jag har pratat om tillväxten och lönsamheten kopplat till den. Och så har jag pratat om framtidsutsikterna. Och så har jag satt tummar upp, vänster eller ner på det. Och det ska vi göra idag också. Givetvis. Så häng med på det. Vi går till den här bilden. Det är en recap från Q1. När jag spelade in Q1-klippet efter den kvartalsrapporten. Så berättade jag att man gjorde en förändring i wellness. Där man plockar bort eller stänger ner olönsamma kliniker inom det som heter Champion Health Plus. Och dessutom så har man gjort en avknoppning då av Well Now som var en lågmarginalaffär med negativt kassaflöde i Tyskland framförallt. Och det här skapade ju då en förändrad produktmix och lönsamhetsbild för bolaget i Q1. Och det här är ju historia, men det är relevant. För nu har bolaget kommunicerat ytterligare en förändring som påminner om den här förändringen. Och den 24 november så meddelade bolaget att man gör ytterligare en wellness-förändring. Och då tar man de här Champion Health Plus-klinikerna som fortfarande har varit öppna under året för att de var lönsamma nog. Men man stänger alltså dem också nu. Och dessutom så knoppar man av ett bolag som heter Champion Health Nordics med en produkt som heter Fysiotest. Och man kommer att ha ett samarbete med det bolaget istället. Så nu plockar man bort i princip all fysisk verksamhet från kärnaffären och bygger en mjukvarubaserad plattform. Så att wellness som har brottats med låga marginaler försvinner mer eller mindre i dess gamla form. Och då bör man ju förstå vad det innebär. Och jag försöker göra här en pedagogisk förklaring. Äpplen och päron gillar vi att jämföra med. Men vi måste faktiskt lägga till en frukt eller ett bär till. Jag valde körsbär. Varför då? Jo, men om vi tittar på resan som bolaget har haft då här. Jag har ritat sedan 2021. Då hade vi en päronresa. För att päronet Physitrack förvärvade bolag. Och man växte, men man växte väl kanske inte med någon vidare lönsamhet. Sen har det här päronet bestämt sig för att bli ett äpple. Och det var det vi såg då i den här Q1-kommunikationen. Och då renodlar man affären till mer kring en mjukvaruplattform. Men man behöll viss verksamhet i den fysiska delen av wellness som var lönsam. Vi tappade därmed omsättning, vilket vi ser här då, under Apple-delen. Men lönsamheten förbättrades. Så att det var ju positivt att vi fick upp, vi har ju sett här då hur lönsamheten då helt plötsligt har gått upp mot 33%. Och sen har jag ett estimat här för Q4. Den behöver vi inte gå in på nu. Den får vi vänta och se hur den landar. Men så har jag lagt in det här körsbäret och det är ju för att vi då knoppar av ytterligare verksamhet. Och då tappar vi omsättning på det. Men vi ökar lönsamheten. Så det som händer här är att lönsamheten stiger ytterligare då. Eller förväntas stiga under 2026. Så, och det här med jämförelsetal. Marknaden gillar väl normalt att göra det enkelt att förstå. Vad är den reella tillväxten? Här tror jag att marknaden kommer få det lite tufft med att förstå bolaget. För vi jämför körsbär med äpplen och vi har under året jämfört äpplen med päron. Och varför går omsättningen ner? Lönsamheten ökar. Vad är tillväxten? Finns det en underliggande tillväxt? Frågar sig då vän av ordning. Och tittar vi då på den här
Lifecare-benet som är det som driver den här lönsamheten. Det är ju en otrolig lönsamhet i den, 48%. Och sen den här wellness-affären som då har brottats med lönsamhetsproblem. 2% var den i Q3. Så att man ställer om den affären, det är ju någonting som har varit en röd tråd i dialogen under året. Och nu gör man då den sista förändringen kopplat till det. Vad blir slutsatsen av det här? Ja, men det blir ändå en tumme upp på den här separationen. För vi ser att bolaget primerar lönsamhet framåt. Men hur långt räcker lönsamhet och att vara en mjukvaruplattform? Man måste ju även växa. Så nästa område vi ska prata om, det är tillväxt. Men innan vi pratar tillväxt så vill jag göra lite reklam för min betaltjänst som heter Premium. Och klickar du in på Premium så har jag just nu ett erbjudande. Och när jag säger just nu, då förutsätter jag att du lyssnar på det här i slutet av december eller tidigt januari. För jag har en kampanj då som mellan den 1 och 11 januari så kan du teckna Premium för 1000 kronor och få 4 rapportperioder. Då får du alltså Q4-25 som rapporteras under kalender Q1 fram till Q3 2026. Och det gör att du får ett år ur ett kalenderperspektiv. Du får 4 rapportperioder. Och efter den 11 så kostar samma paket 1200 kronor. Och varför ska man teckna premium? Ja, men dels så går jag mer och mer mot att ta betalt för mitt arbete eftersom det är väldigt tidskrävande att dela med sig av mina spaningar. Och det har visat sig att de betalande följarna är de som är mest engagerade och intresserade och troligtvis också gör de bättre placeringarna än de som lyssnar med ett halvt öra. Så jag tänker satsa mer på de som verkligen är inbitna. Och där har vi stort utbyte. Och då kan jag berätta lite grann vad som ingår i Premium. Jag har en Discord-kanal där man kan dela spaningar och tankar kring sina innehav. Väldigt konstruktiv ton. Tillåter inte recension av varandras åsikter utan vi bygger på varandra. Det är så jag är fostrad. Vi har även bevakning här då av bolag som jag inte är investerad i men som jag bevakar och kanske avvaktar eller varit investerad i och dragit slutsatsen att det inte var rätt att vara investerad eller tagit hem en vinst vid någon tillpunkt. Så här, Acuvi, Biovica, Sedana, Smart, Hightech, Nanologica, BB Instruments, Vimian, Gapwaves, Opticept, Beamwave, Tobii är bolag som jag bevakar som bara då premiumföljare kan ta del av. Och det här utökas hela tiden i takt med att jag spanar efter nya. Så kan det vara så att jag gör en förstudie och sen får jag in ganska mycket tips från följare. Och får jag in mer än säga 3 personer oberoende av varandra tipsar om samma bolag, då brukar det vara en bra indikation på att det är ett bolag som är intressant att läsa in sig på. Jag gör lite benchmark på 2 välkända bolag, Plaid och Mips, mer utifrån ett nyckeltalsperspektiv. Så jag gör en djupdykning i de portföljbolag jag är investerad. Så Smarta, SOT, inte Lego har ju varit en tragisk situation som vi har där, men där har jag ju också gjort väldigt mycket arbete för att förstå affären. Och sen finns det då nyhetsbrev som går bara till betalande följare. Där jag går lite mer på djupet. Så följ gärna med på den resan och ta del av det erbjudandet. För min verksamhet kommer gå mer och mer mot den typen av tjänster. Men nu var det ju Physitrack och tillväxten vi skulle ta som nästa genomlysningsområde. Och då har jag visat den här bilden tidigare att eftersom vi har äpplen, päron och körsbär så har vi inte enkelt jämförbara nyckeltal. För att om man tittar på år över år då ser den här affären då ut att gå minus 11% i omsättning. Men det är inte då jämförbart eftersom då jämför vi äpplen med päron fortfarande i den här rapporten. Men om vi ska omsätta det till jämförbara tal då växer affären 6%. Och då Lifecare växer 13% och Wellness går ner 18%. Och om vi ska göra en jämförelse med hur det här ser ut. Vi går tillbaka till Q1. Då växte totala affären 3%. Och sen i Q2 så växte den 6% och nu växer den alltså åter 6%.
Och Lifecare är ju det benet som växer här stadigt då, från 6 till 8 till 13%. Och eftersom det står då för 80% och kommer att stå för betydligt mer än 80% efter den här sista förändringen, så har vi en underliggande sund tillväxt i det lönsamma Lifecare-benet. Samtidigt som Wellness då gick från -7 till 0% tillväxt och nu är nere på -18% i Q3. Så 6% tycker jag är lågt. Jag tycker 13% är helt okej. Vi ska bara förstå naturen av den tillväxten. Är det kundtillväxt? Är det prisökningar och så vidare? Vi kommer in på det. Och wellness har vi då förstått är i omstöpning. Och snart finns det ju nästan inget wellness kvar. Vilket betyder att snart kan man bara växa den affären. Men återigen, det är det här marknaden tror jag har svårt att förstå. Att omsättningen går ner 11%. Men den lönsamma verksamheten växer faktiskt. Och låt oss då titta på Lifecare som växer 13%. Om huruvida kundbasen växer. Och här är antalet kunder för Lifecare. Och det är ju en stadigt växande trend. Så det här är ju lönsam tillväxt. Och sen har vi vissa säsongsvariationer. Man kan inte bara titta på ett även om Q3 då ser ut att gå ner lite grann, då blir man genast lite orolig att bolaget tappar kunder. Men man växer då 13%, och då betyder det att vi har år över år så har vi ju en tillväxt drivet av kundtillväxt. Det ser vi. Men eftersom vi hade, om vi går tillbaka här då, som vi hade 8% tillväxt i Q2 och 13% nu, men vi samtidigt går ner i antalet kunder, då har ju tillväxten också varit driven av prishöjningar under Q3. Så det vi vill se framåt, det är ju att vi både har prishöjningar och en kundtillväxt som är stadig. Och det förväntar jag mig då inför Q4 i just Lifecare. Så innan vi har sett att den här tillväxten, wellness återigen måste ju nu börja växa från inga nyckeltal alls snart när man har plockat bort allting. Och Lifecare som har växt fint behöver ju också öka sin kundtillväxt. Men taktar man på de här 8 nu upp till 13% tillväxt, så är ju det bra med tanke på den lönsamhet vi har. Så här hoppas jag att vi snart kan se en grön tumme, men det finns en hel del kvar att bevisa. Just det. Och innan vi går vidare så tänkte jag återkomma till det jag sa om premium. För det är också så att jag har fri bevakning. Och det är ju på de bolag där jag är investerad. Och den portfölj jag går in i 2026 med, det är Physitrack, det är Senzime, det är SmartEye, Acconeer och Swedencare. Så jag har 5 huvudinnehav som jag initialt tror på. Och här kommer bevakningen att vara kostnadsfri ett tag till i alla fall. Ja, en vanlig fråga jag får, det är hur jag viktar portföljen, alltså portföljmixen i mina innehav. Och det är någonting som jag inte delar. Jag tycker att det flyttar för mycket ansvar från mitt arbete till det som du förväntas göra som investerare. Att jag har en riskprofil. Dels så har du säkert en egen riskprofil som skiljer sig från min. Och dessutom så behöver man göra den här analysen kring hur tungt viktad man ska vara beroende på hur mycket risk man är villig att ta, vad man tror och ser i de olika bolagen. Men mina premiumföljare, de får i alla fall se hur jag viktar nya medel. Alltså inte min faktiska portföljmix, utan hur jag stoppar in nya medel och hur jag prioriterar in dem i portföljen. Så det får man också del av om man är premiumföljare. Men det är ju Physitrack vi pratar om. Det var väldigt mycket reklam idag. Och nu ska vi prata om framtidsutsikterna. Och då gillar jag den här bilden. För det här är det operationella kassaflödet. Och som vi ser då så har vi fått redan en effekt av att gå från päron till äpplen. När man har knoppat av det här Well Now och den fysiska terapiverksamheten, så har det givetvis också slagit på kassaflödet på ett väldigt fint sätt. Så vi har starkt kassaflöde. Vi har hög skalbarhet i den här affärsmodellen med mjukvaruplattformen. Och vi får hintar från bolaget om fortsatt tillväxt till hög marginal. Och dessutom vet vi från rapporten att i relativa mått så är det ganska låg churn, alltså man tappar få kunder. Nu såg vi att det var på Lifecare ett kundtapp i Q3, men det ska vi hålla lite ögonen på då, hur den här churnen utvecklar sig. Den har historiskt sett varit låg. Så det här ser ju bra ut.
Sen har vi sett lite pressreleaser från bolaget om vad man investerar i framåt. För man har lagt ner verksamhet, men nu investerar man också för ny verksamhet. Och de har bland annat då anställt en Head of Sales för Nordamerika. Annonserades i augusti redan. Och nu i december så har man också annonserat en Head of Marketing. Så man ser ut att satsa på den amerikanska marknaden. Och då är det väcker ju några frågor. Dels är det så här, nu när man inte har lyckats så bra med wellness i Europa, är det här nästa försök att driva en lönsam tillväxt genom att gå in i USA då? Eller finns det mer reella ambitioner och en större marknad där? Det är givetvis någonting som jag ska ha span på och någonting som passar utmärkt för en så här djuplodad analys som jag släpper då till premiumföljare. Nu fick ni lite reklam igen då, men för att förstå hur jag arbetar, att om jag till exempel kartlägger förutsättningarna för Physitrack i Nordamerika, då släpper jag troligtvis bara det till betalande följare. Men det här är ju någonting som bolaget investerar i och som kan hjälpa oss framåt. Och sen slutligen då, vi ska prata bolagets börsvärde. Jag hoppas att du som har lyssnat har följt mina bubbeldiagram. Det här är lite grann hjärtat i när jag investerar och när jag säljer. Alltså när jag tycker att ett bolag är undervärderat. Jag tror på bolaget, och när bolaget sedermera blir i min modell övervärderat så tar jag hem vinsten. Och det här bolaget ligger i vad jag då kallar för sällsynt undervärderat. Vi har ju en EBITDA-multipel som är under 5. Tillsammans med det starka kassaflödet så är ju det fantastiskt. Och dessutom så har vi sett att det här bolaget har lönsam tillväxt. Och det är ju bara de här tillväxttalen ur ett äpple, päron, körsbär perspektiv som kanske har gjort att marknaden inte riktigt förstår affären. Men det kommer ju förändras framåt nu när vi har en renodlad mjukvaruplattform som driver det här. Och så har jag ritat in lite olika framtidskurser och riktkurser beroende på vem som analyserat. Vi har allt från Redeye till Affärsvärlden, Lind Research och min egen beräkning då. Att alla säger i alla fall att det finns uppsida i det här caset. Så om vi ska prata lite grann om framtiden. Det är tumme upp, framförallt på kassaflödet. Jag gillar kassaflöden av förståeliga skäl efter mycket som har hänt i andra bolag. Jag gillar att man då ändå gör en ny investering i en ny marknad, USA. Det ska också bära frukt, så det ska bli intressant att se. Så det blir också med en tumme här åt sidan. Och den är ju för att tillväxten är ju fortfarande inte bevisad. Nu kan jag inte dela ut dubbla tummar för tillväxt. Men det hänger ihop med att det här bolaget faktiskt ska fortsätta att driva en lönsam tillväxt och ska lyckas med det här USA-satsningen. Vi vill ju inte ha ytterligare en misslyckad satsning, utan då får den här tummen mer symbolisera att man nu gör en satsning i USA som vi faktiskt inte vet om den kommer bära frukt eller inte. Så det summerar tumläget, att vi har en separation som jag tycker är positiv. Vi har en renodlad mjukvaruplattform med hög lönsamhet som nu har all möjlighet att växa. Vi har ännu inte sett att affären växer i den takt som hade varit önskvärt. Vi ser ändå att det ser positivt ut ur ett kassaflöde och lönsamhetsperspektiv framåt, och värderingen är låg i mina mått mätt. Men att vi fortfarande har då en nyinvestering i tillväxt i USA som inte är bevisad. Och det sammanfattar väl läget. Men jag tycker i min analys att risk-reward är attraktiv. Men för all del, gör din egen analys och lyssna inte på andra. Det kan ju gå hur som helst. Jo, men det summerar ju Physitrack för idag. Hoppas att du vill vara med in i 2026 och följa mina analyser. Så kör vi och hoppas på ett fantastiskt börsår.